Hej Mikael! Hej Mikaela! Här står vi på Drottninghög. Ja, vi gör det. Vad är det för spännande som vi har bakom oss? Vi bygger 72 stycken bostadsrätter och en lokal som IDA ska hyra. Så det är Drottninghögs och Helsingborgs nya landmarker. Wow! Mitt i Drottninghögs centrum dessutom. Precis. Vad skulle du säga är det mest speciella med det här projektet? Det unika är ju att vi har väldigt mycket terrasser och det ska gynna den sociala samverkan mellan de som flyttar in i huset här. Målgrupperna är ju förstagångsköpare och barnfamiljer, de som vill ha ett samboliv. Vi har en lägenhet för alla och inflyttningen är då 1 september i år. Just det. Men man skulle inte kunna få följa med in och titta lite? Absolut, följ med in. Härligt. Du vinner ändå att vara 2 år då. Just det. Det är en genomgående lägenhet. Ja. Vi har sovrummet till vänster om oss här. Precis. Ett kök här på den här sidan. Här i mitten. Toalett och förvaring här på vänstra sidan. Jättetrevligt. Och så kommer du ut i vardagsrummet så väldigt ljust. Och här har vi då en balkong i söderläge. För vem skulle du säga att den här lägenheten riktar sig? Detta är väl för paret som ska flytta tillsammans. Som då har sitt första boende gemensamt. Eller för den som är ensamstående så är det alldeles lagom lägenhet. Just det. 52 kvadratmeter så att det är en lagom. Precis. Första lägenhet eller sista lägenhet för den som sålt sitt hus. Just det. För den målgruppen som flyttar hit till den här typen av lägenhet, vad skulle du säga man har närhet till då i närheten? Du har närhet till förskola, skola, du har närhet till mycket butiker och väldigt mycket grönområden. Det också, ja. Ja. Och så precis rakt utanför så har vi Helsingborgs Express som har sin busshållplats. Precis. Du har cirka 10 minuter ner till stan. Fantastiskt nära. Så det är riktigt bra. Ja. Då var vi på plats i en lite större lägenhet. Ja, 3 rum och kök. En fin lägenhet för det äldre paret kanske, och den lilla barnfamiljen. Ja, precis. Fantastiska ljusinsläpp här i kök och vardagsrum. Ja, vi har balkong både söderut och österut. Just det. Så väldigt ljust. Det är fint. Sen det fina här också i det här huset är att det finns terrasser. 2 stycken terrasser. Precis. Som är publika, så alla som arbetar i huset eller bor i huset har tillgång till de här terrasserna. Ja. Varav det ena ligger på 17 våningen, 50 meter från marken. Det måste vara en helt fantastisk utsikt där uppe. Man ser långt, man ser Skåne. Men du, hur gör jag då om jag skulle vilja flytta hit? Då kontaktar man Kristoffer Westergren på Fastighetsbyrån. Så hjälper han dig där och det är tillträde från den 1 september. Toppen! Ja. Tack så mycket för titeln! Tack själv för att du ville komma och titta!